Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrim igen. Vi ska gå igenom funktioner. Inledning står här. Formatet 3D och 3C. Och 3DC box till och med, tror jag. Funktion. Är en bok definierad så här. Skulle kunna ta fram den. Så här definierade är en bok en funktion. En regel som till varje tillåtet x-värde ger exakt ett y-värde kallas en funktion. X-värde kallas vi för definitionsmängd och y-värden kallas vi för värdemängd. Så om jag har till exempel, ska jag ta fram en penna. Till exempel y är lika med f av x, så brukar vi skriva. Det vill säga, jag har här x-värde här som är min definitionsmängd. Och jag har y är lika med f av x här som min värdemängd. Alltså de y-värdena. Enligt funktionsdefinition säger så här, om jag har många x här. Och jag har många y här. Jag skulle ha exakt ett värde. X-värde ger exakt ett y-värde. Och den här har ni sett innan. Det här är ett och ett förhållande. Så ni har sett innan den här. Den heter linjär funktion. I och med att det är 2b eller 2c så har ni y är lika med kx plus m. Det är n och n. Jag skulle kunna visa graf till det. Så här ser en linjär funktion. Som ni ser här så har vi y är lika med kx. Det ser ut så här hela tiden. M kan variera. K kan variera, som ni ser här nu. Men variationen, som ni har, det här, varje x-värde det finns y-värde. Så om jag tar en punkt här, där, den kallas för 1,61 och 4,91. Den här punkten. Så det finns, till varje x det finns motsvarande y-värde. Det är en av de definitionen som jag har berättat här. Men det finns också en annan definition. Eller inte annat sätt att representera definitionen. Som jag har, om jag ska göra två. Så här först, jag har y där som är motsvarar f av x. Så har jag x sub 1 fortfarande, x sub 2. Och till x sub n jättemånga där. Och jag har y sub 1, y sub 2 och sen y sub n. Det finns också som 2x-värde för y eller till och med 3x-värde för varje y-värde. Den som är viktigast här att ni kunde förstå att varje tillåtet det betyder inte att det ska vara ett x-värde. Det kan vara många x-värde, men de ger exakt ett y-värde. Som jag har gjort, x sub 1 och x sub 2 kan vara y sub 1. Jag skulle kunna visa till er hur den ser ut. Var är jag nu här? Den kan se ut så här. Y är lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Ska vi skapa glidare här där också. Hoppas att ni känner igen den här. Den här är en andra gradsfunktion. Det kan ändra. Det kan bli sådär. Den ser ut sådär. Så den här är andra gradsfunktion. Så har vi andra gradsfunktion.
Och det är naturligtvis, det ser ut så här, y är lika med, eller f av x är lika med, ax upphöjt till 2 plus bx plus c. C är det från kol. Naturligtvis det finns tredje grad, fjärde grad, och fortsätter man alla dessa kallas vi för polynomfunktioner. Men i 2b och 2c, eller även 2a till och med, gick ni igenom andra funktioner också. Det finns som heter potensfunktioner. Det finns som heter exponentiell funktioner. Vad är skillnaden här? Så har vi y är lika med x upphöjt till a. Och den här är, eller jag kan skriva c också. C multiplicerar med x upphöjt till a. Och exponentiell funktion är c multiplicerar med a upphöjt till x. Så när x-värde är exponent, då heter en exponentiell funktion. När x-värde är bas, då heter en potensfunktion. Kanske i 3b så kommer ni att få andra funktioner som heter logaritmfunktion. Vad heter den andra nu då? Och det är också exponentiell funktion, logaritmfunktion. Ni vet ungefär hur de ser ut, men den som jag skulle gå igenom, hur vet jag när det är inte funktion? Så jag ska rita en gång till här. Så har jag x sub 1, x sub 2, x sub n då. Och sen vi har y där, y sub 1, y sub 2, y sub n då. När den är inte funktion så får jag x har 2 värde, y värde. Den är inte funktion. Vi ska representera den genom att visa en graf. Den här grafen som ni ser här nu, det är inte en funktion som jag har sagt här. Därför att x har 2 värde y, det funkar inte. X, y kan ha 2 x, men inte x. X kan inte ha 2 y, därför att definitionen säger så här, en gång till, jag ska visa ett y-värde bara. Så x av 1 har ett y-värde, x av 2 har ett y-värde. Men x av 1 har 2 y-värde här. Den här är inte funktion. Ska visa med graf här. Men vi ska titta på y då. Här som jag ser här. Y. Så har jag 2 punkter. Och det är inte där. Den här är en punkt där. Här är en punkt här. Och det här har jag bara x-värde. Samma x-värde. Men jag har 2 olika y-värde. Det funkar inte. Om man vill testa, till exempel, om det är funktion eller inte funktion. Du kan göra så här, att ni kan sätta in dem i graf. Och sen gör du en vertikal linje. Om den träffas bara en gång, vertikal linje så. Det är en funktion. Men om den träffas 2 gånger, som ni har här. Och så gör jag en vertikal linje. Men jag träffar den 2 gånger. Jag tror jag kan göra det till och med. Ja, pennverktyg där. Här. Om jag, ser ni? Jag träffar den 2 gånger. Det är inte funktion. Men om jag gör här, den här.
Jag träffar var en gång. Så. Jag träffar bara den här funktionen en gång. Även den här. Jag tror jag har en till. Där har jag. Om jag gör en vertikal linje. Jag träffar jag bara en gång. Det spelar ingen roll var jag är. Så jag hoppas att ni har lärt lite grann om funktion. Ja, just det. Nej, jag är inte klart än. Jag skulle berätta om kontinuerlig funktion och diskret funktion. I er bok, de har jättebra förklaring på den. Den så här, ritas utan att lyfta penna. Det är kontinuerlig funktion. Men om ni lyfter penna, då är det lyfter penna, då är det diskret funktion. Ett exempel som de har använt, till exempel per kilo. Då är det en kontinuerlig, därför att kilo kan bryta ner i gram, milligram och hur mycket den är. Det är aldrig att man kan bryta den till heltal. Men däremot antalet, till exempel antalet äpple som ni ska gå och köpa till exempel på Pressbyrån, så använder de inte kilopris, de använder stickpris. Den där är diskret. Jag ska gå igenom några exempel till min nästa video då, som finns i er bok. Jag ska inte fördjupa mig mer än det. Den bara som finns i er bok. Vi ses då.